Kollade på Wikidata-konferensen på en kille som gör alla politiker i världen ska de göra mappa. Och då hade de olika verktyg. Det här var ett. Det är så att man gör en lista. Och sen säger man vd-edit lika med ja. Så nu har jag sagt att jag vill se person, given name och family name. Och min tanke med family name är ju att kunna göra se hur många män och kvinnor som finns på olika bokstäver och se om det blir bättre eller sämre på det här på SPL. Vad jag gör nu, går jag över, nu syns det lite dåligt här. Går över. Och det snygga med det här är alltså att det är ett snabbt sätt att redigera. Så nu har vi Jung här. Den har efternamn Jung, det är rätt. Varför vet jag inte varför det kommer. Ja, skitsamma. Det får vi förstå sen. Då har vi Olsson här och då går vi bort dit och så tar man add. Så skriver man Olsson. Family name. Så den uppdateras. Lindfors. Family name. Runmark, det borde ju inte finnas tycker man. Det fanns inte. Olin borde ju finnas. Family, nej. Här bor man ju nästan för en. Och nu är det en Falkengren, det känns ju tveksam. Så. Äldre är ju ingenting och younger, det är bara tjafs. Klo. Det är tveksam om det finns. Nej. Och så vidare och så vidare. Heidensköld, Ebersköld. Det kanske kunde vara ett namn. Nej. Olsson har vi väl. Och där har jag Sats, Petrius, Meijer, Meijersson, Montelius finns. Det är några som har gjort. Den här är en Jönsson då. Det tar vi och sätter på. Och så vidare. Så det är ganska snabbt sätt att uppdatera.